Jag hatar enkelkryss. Det är det värsta jag vet. När jag fick 13 rätt nu senaste gången så tänkte jag att jag skulle hålla det för mig själv. För att det var lite större summa pengar och så vidare. Men så släppte jag faktiskt på den integriteten och passade på att skryta ganska så friskt om mina 13. Mina föräldrar var bland de första i Sverige att få 13 rätt på Stryktipset. Det är ju det här som jag menar också är charmen med Stryktipset. Att med så små medel kan vinna så pass mycket. Ja, alltså den som säger att det viktigaste är inte att vinna utan att delta kan ju gå och lägga sig. Mamma är alltid med när jag är nära på stryket eller när jag vinner. Och oftast är vi bara tysta i luren och stöttar varandra mentalt. Och sen så andas vi ut när det väl smäller då. Man drömmer ju om att få vara den där ensamma vinnaren på 13, såklart.